Nej. Nej, kom nu Sara. Kom nu. De är lite okoncentrerade för en vovve bredvid dem. Kom nu. Syr inte på bestämmen. Nej, jag gör inte det. Thank you.
ni hungriga? Ja. Ja. Vill ni ha mat? Är du på mat? Ja, vi ska fixa så ni på mat. Är du så hungrig, säg? Ja, jag är hungrig. Thank you.
Bakom trummorna så har vi Marcus Källström. Välkommen. Håll på Tack så mycket. Ja, tack.